på väg ut och ska tälta i 4 dagar i Öga Ripa. Vi passar på nu innan säsongen är slut och planen är att spänna på skidorna, sticka iväg och ja, se hur det här går helt enkelt. Vi har fått en ganska dyster väderprognos med stormbyar och snö. Men å andra sidan så har vi inget att förlora liksom. Så att jag är peppad som tusan. Men Oskar, det duger väl? Hur duger det här? Fy fasen, man var ändå förberedd på typ men nästan orkanvind där. Nu får man liksom en stuvkuling och finföre. Nej, det är magiskt ju. Ja. Skäm bort oss. Ja. Oh. Här är ett telemarksföre. Stiligt! Oh, oh. Nu har jag fått upp värmen i alla fall. Skidat kanske en halvtimme, timme. Och fått byta plagg en gång. Börjar komma in i finfjällområdet och börjar bli taggad. Det här blir kul. Televerket gamla Volvo. Ja. Så går det. Om man inte betalar TV-licensen. Jävla fin ändå. Ja, men det här blir ju bra. Platt och fint. Samlas lite snö här så att det känns ju kanon. Hitta ett ställe där det inte är så mycket vind. Och det är väldigt skönt också nu för man märker när man kommer upp på höjden att det brallar i. Och det har varit ganska lite snö också så det blir svårare att sätta upp tältet om man har liksom brist på snö. Är det bara sten och fruset då är det inte lätt. Så här har vi mycket snö och vindskyddat. Så det här blir en superfin första camp helt enkelt. Ja, det är bara att smälla upp tältet, tänker jag. Hur gör du? Berätta hur du gör med tältet då. Ja, jag har ju förberett tältet i en stor lång korv och det underlättar otroligt mycket när man ska snabbt sätta upp campen och komma igång i vinden och allt för att underlätta helt enkelt skitväder. Varför trampar man då? Nej, men vi trampar upp lite grann för att få en stabil bädd för tältet och det gör så att det blir mycket skönare att sova, så sätter sig snön, det är lättare att få ner tältpinnar. Så att man vill ha en stabil botten helt enkelt. Här kommer man ju. Här är tältet då. Det är jättebra när man har pulka med de här, men det är ju inte speciellt smidigt när man går och skida med bara ryggsäcken. Men som sagt, med pulka är det här ett superbra alternativ. Heter det något särskilt eller? Nej, det kan heta tältkorv. Det är lite falukorvsskinn över det hela. Vintertältpinnar. Och det är ju ett måste, det går inte att ha ett tält annars. Sen har jag satt såna här snören med öglor. För då kan man sätta in dem så här istället för sådär. När man lägger dem och bara trampar ner dem, då har de inte så himla bra liksom, greppförmåga. Men gräver man ner dem så här, då sitter de som berget. En grej som är bra att tänka på när man har sådana här, det är att göra allting i påsen. Så man tar inte upp tältet förrän man behöver. För annars finns risken att vinden
Snor tältet helt enkelt. Sådär, nu är vi klara med uppsättningen av tältet. Stormlinorna är viktigast i mot vinden. Och sen så har vi bara grävt på sidorna där på de här snöläpparna. Ser helt nice ut. Kommer vi bo som kungar. För helvete. Hur gött som helst. Hålligen. Och här inne har jag Ola Bandola grävt ett hål, köldgropen och gjort ett kök. Här har vi matsalen. Fantastiskt. Sovrummet. Myspys. Nästan till full ståhöjd. Ja. Top notch. Top notch. Det här blir hur bra som helst. Det är jävla drygt, man har rätt så mycket bränd. Så, nu har vi satt upp från camp lite snabbt här. Ska vi sticka ut i blåsten och försöka skjuta oss en ripa innan det blir mörkt. Vi har väl, vad har vi, 2 timmar på oss? Ja. Något sånt. Det här blir så jäkla nice. Jättebra. Vi ska skjuta Bag limit på 2 timmar. Tack. Det är målet. Blåsa lite granna! Man får hjälp att andas när man går i motvind. Det är nice. Enfield. Ja, det blev ingen bag limit. Faktum är att det blev ingenting. Vi såg 5 stycken. Mm. Hur du är? 5 på Ola. Ja. Dalriper tror vi. Dalriper. Och de flög på ganska nära håll. Men det var egentligen omöjligt att se dem. För vi... Ja, det var ju sånt jävla drev, så att man såg ju typ ingenting. Nej, gud, en stötte vi på kanske 20 meter. Ja, visst, det var galet. Såg den inte. Ja. Men vi fick en teaser, så det var nice. Exakt, vi fick se fågel. Det var kul. Ja, fan, vi fick se fågel. Det här är ett jättebra hål. Kom, det här var ett jävla vette. Nu, hell witty. Don't touch my dunes of sick. Exakt. Mora kniv butterfly. Nej, det är en hackman från Finland. Helvete vad mäktigt. Fick den av en 65-årig kärring. Mäktigt. Jävlar, vet du. Gosse. Läppstifts röd. Det är sexigt. Och jävlar, nice frisyr jag har. En debatt. Vi har sovit i fan 12 timmar nu. I alla fall legat i 12 timmar i tältet. Och det är ganska mycket snö som har drevat. Man ser liksom, här går drevkanten. Så spännande att se hur det ser ut där ute. Ska käka lite frukost. Packa ihop lägret. Sen så drar vi upp på Karlfjället. Det blir fjällripa. Oh yeah. Det här är gossar. Det är liksom det senaste. Svetsigt utvecklad frukostmat. Helvete, snöar lite.
Snöligt. Haja! Okej. Okay. Haja! Nu är det jakt. Ah! Jakten. Du är redo. Du är fett redo. Helvete. Ja. Så kommer jag. Man kan bara krata ner riporna. Blåsa lite grann. Chanserna är väl så där, men modet är på topp. Och vi siktar upp på en ganska hög och brant fjällsida. Frågan är om vi kan stå upp där, men oavsett så kommer det nog vara ripa. Och kan vi inte stå så kryper vi, tänker jag. Peace out. Då fick vi se våra första riper. De kom in mot en slänt och satte sig. Dock så var de ju lite sköra i den här starka vinden, så de stack iväg innan vi hann göra sig i ordning. Kikade efter dem, letade lite grann, lyckades inte finna på dem. Men det är kul, det verkar ju som att det är ripa i markerna, och det är bara köra på då. Nu har vi kommit igång i alla fall. Minuter vi snackar om så grejerna borta. Fruktansvärt snabbt går det. Kämpa på. Vad bättre är ripjaktväder när vi känner vad det är. Exakt, det är klockrent ripjaktväder. Nej, men nu börjar vi komma upp på Karlfjället lite mer, och vi har en brand som vi ska kika av. Först ska vi käka lite lunch och slå upp tältet, så vi är liksom klara med det. Så vi slipper liksom ha en jättefantastisk ripjakt som vi måste avbryta för att vi vill ha liksom tid att slå upp tältet när det fortfarande är ljust. Så det är vår taktik nu, att vi hittar ett bra camp, käka lunch. Sticker ut och jagar. Full retard. Oh yeah. Nu har vi hittat ett jättebra ställe för att slå upp tältet. Ja, men nu har vi valt en plats igen då, där det är en svacka, så det blåser inte fullt så mycket här som det gör liksom ovanför här. Och tältet är nästan klart i den här falukorven, så det är ju riktigt smidigt. Och bara preppar allting, man vill hålla i grejerna så det inte blåser iväg. Ja, vindskydd så gott det går, tältet i rätt riktning, så är det på att köra. Nu har vi satt upp tältet. Stormviner, hela skiten. Blåser iväg nu. Du vet det fan alltså. Det sitter så bra så vi ringer inte fjällräddningen, de ringer oss. Ripen har grävt ner sig, eller så är de bara inte här. Det brukar vara bra med ripa här, men
Nej, jag vet inte fan ja. Det kan vara noll idag också. Och imorgon så ska det snöa 11 mm och blåsa över 20 meter i sekunden. Och ja, jag vet inte fan hur det här ska gå egentligen med ripjakten. Så jag hoppas på att prognosen kanske inte stämmer så bra och att vi hittar fågel till slut. Det här är fan kärvt. Ja, vad säger du om jakten idag? Alltså den har fan varit både och alltså. Det här har varit en helt magisk dag måste jag säga. Kanonfin dag på fjället. Ja, verkligen. Om man gillar fjäll. Om man gillar fjäll och fjällväder så har det varit helt fantastiskt. Man har fått hela cirkeln. Ja, hela paketet liksom. Det har varit stormar, det har varit vindstilla och sol och snödrev och... Ja, nej men det har varit en jävligt bra dag så. Vi gillar ju det här. Ja. Men dåligt med fågel. Och det känns som att det liksom inte riktigt stämmer. Jag har inte knappt sett en fjäll. Nej. Jag har sett kanske 5 fåglar totalt på hela dagen. Ja. Och inte haft något bra läge. Nej. Men nu har vi i alla fall kommit tillbaka till tältet. Håller på och värmer upp en liten gryta. Ska bli riktigt gott med mat. Fett mysigt ändå. Ja, jättetrevligt. Så vi ska käka lite grann. Kanske slå på lite musik. Gå ingen nöd på oss. Gå ingen nöd på oss. Käka lite choklad. That's good. Ja, livet. Livet rockar. Nej, det var en tuff natt ändå. Ja. För alla på bra. Nu är jag i alla fall taggad till att jaga. I skitvädret. Peace out. Käka frukost och gott en vända på Karlfjället. Noll ripor. Zero, nada. Så nu bryter jag upp det här lägret och går ner i fjällbjörkskogen och sen vi kan hitta på några dalriper istället. Oh yeah. Lite modet ändå när det är så här. Vi vet att det finns fågel men de är helt omöjliga att se. Våran plan tror jag nu är att gå ner i låglandet och göra en plan för imorgon, för det skulle vara bättre väder imorgon och solen skulle ju skina och vinden skulle mojna. Så gör ett läger, slicka såren. Och sen går vi all in imorgon, full retard, hela vägen in i kaklet. Vi ska upp tidigt som satan och sen ska vi köra till sent på kvällen och väga. Det är målet. Det går vi. Dag 4 och äntligen så är det vindstilla. Vi ska upp över mot Karlfjället. Och det känns som att det är idag det händer. Vi har ju kämpat fasen i 3 dagar utan egentligen haft ett enda schysst skottläge. Och man känner liksom i kroppen att nu är det dags. Nu. Det är nu eller aldrig. Så vi smyger uppåt.
Äntligen ser man något i kikan också. Fasen, det har ju varit pansarlager liksom på all optik i flera dagar. Så nu är vi taggade. Nu kör vi. Jassa. Ja. Så att jag blir lite, frustrerad. Och då var det, när det smällde var kanske inte det bästa läget då. För han blir lite så, vad fan händer? Ja. 80 meter exakt var det. Mätte efterhand. All right. Ja, då såg det var ett snyggt läge ändå. Ja. Men för dålig skytt. Det var bra. Det är nu 3 dagar som det varit helt dött och plötsligt ser man fågel, vet du, då är det fasen inte lätt att hålla ihop det. Nej, exakt. Och så var det en stor del av kroppen var täckt av sten. Ja. Så träffytan var ju halvripa. Ja, just det. Ja, då är det inte lätt. Nej. Ja, vi är igång. Ja, det var jävla roligt. Yes. Fan vad skönt. Det sitter där det ska. Helvete. Nu är det en till där jävel. Snyggt skott.
Här ligger nummer tre. Här är ganska långt håll också. Snyggt jobbat. Jäklar alltså. Fin. Snyggt. Oh yeah. Tre rip upp innan klockan. Lunch det är bra. Ja, det är nice. Snyggt. Ingen andra där. Fan. Crazy. Det är brant alltså. Det är inte blä. Fan vad kul. Fan vad nice. En där, en hubbe. Sjukt. Thank you.
spinning. Fantastiskt. Fjällripa. Tupp. Snyggt. Det är som fred duo. Magiskt. Det här är ett härligt ögonblick. Tyvärr hitta någon motljusripa här. De gillar man ju. Så, 4 dagars jakt. Eller ja, det beror på hur man ser på det. En dags jakt. En dags jakt, 4 dagars kämpande. Om man en dag bra, då har man glömt all slit. Eller ja. I alla fall är det all slit värt det. Det är verkligen så. 4 dagars slit. En dags slit med det här. Det är allting bara hur fett som är. Ja. Och säcken är full med riper. Ja. Fan. Det är svårt att be om så mycket mer. Så hör du. Dalriperna. Vårfilen. Det är kacklar, vet du. Dalriperna är kåta. Någonting. Det är vårt tecken. Det är vårt tecken faktiskt. Nej. Fantastisk avslutning på 22 ripjakten, måste jag säga. Nu är det bara att pulka ner. Par timmar. Så är vi hemma.